Och välkomna ska ni vara till denna video. En ny video på min kanal är, ska vi gå igenom. I den här videon ska jag tänka att vi ska gå igenom vad heter det? De nya skinsen, Gamma Case, har det kommit ut. Ska vi se här. Det är nya lådor och knivskins. De första heter Gamma Doppler. De här gröna. Ska vi se. De där heter Gamma Doppler. Oj. De där. De här. De där heter Freehand. Freehand heter de. Skinsen, det är klart, de finns ju till alla knivar. Men här hade de gut knives. Den där blue heter Bright Water. Och den där heter Lord i alla fall, tror jag inte. Ja, Lord. Och den röda heter Outronics. Och den svarta heter Black Lemonade. Black Lemonade och Outronics någonting. Japp. Och skinsen då. Har vi. Kan vi börja här där. Oj jäklar. Vi kan ju börja här där. Bara där. M4A1S Mega Indrux någonting. Jag kan inte uttala någonting i världen alltså. Glock 18 Wasteland Rebel. P2 2000 Imperial Dragon. Ja. Ni får läsa. Scar 20 Bloodsport. Jag vet inte, men den här är görna i alla fall. M4A4 Desolate Space. Den här Ava kung, eller kung. Den är riktigt snygg. AVP Pugbus. Jag vet inte hur man uttalar det, men som vanligt, men den var också rätt cool faktiskt. R8 Revolver i bot. Suger bajs. Nej, men den här är rätt cool skin, men R8 suger. AUG Aristokrat, ja. Save of Shotgun Lime Light. Den här är så jävla cool också. P90 Chopper. 5.7 Violet Daimyo. P250 Ironclad. Den här var äckligt alltså. Den här var också göfull. Nova Exo. PP Bison Harvester. Mach 10 Carnivore. Tech 9 Ice Cap. Den här var rätt nice faktiskt. Den här också. SG 553. AR Leal. Och sen så en ny kniv då, Lore. De här kan man få. New Knife Finish. Black Lemonade. Laminat. Åh, vad snygg den är. Åh. Karambit också. Outrix. Bright Water. Freehand. Gamma Doppler. Ja, det var alla. Men, och sen så har de även ändrat när man är inne i gamet också. Men vi syns helt enkelt inne i gamet. Ska jag visa hur de har ändrat. Så att vi kommer tillbaka. Så där. Nu är vi inne i gamet. Och, ska vi se här. De har ändrat på shotgunsen. Alltså. Ja, nu måste jag döra. Men alltså, vi kan kolla på Negga först. Då låter det så här. Gör konstigt. Och sen när man är slut på skott. När man har börjat ta slut på skott. Hör du? Där. Så vet man när man ska ladda liksom. Ska vi se här. Vi tar. Vilken är det? Den dör också, tror jag, de andra. Ja. Och även den också när man har slut på skott. Där ser ni.
Ja, den var också, vad heter det, ny med skotten och sånt. Aj, Kalle. Vart är den då? Magge. Har de inte den längre, vad fan? Magge. Sju. Skojar du eller vart? Oj, what? Den har inte jag, det här skinnet. Nice. Ja, men kill. Men vart är Magsjö då? Är jag blind eller? Seriöst. Men du måste skämta med mig. Men var inte... Men skojar du eller? Jag är blind. Men gud. Ja, den var också i alla fall ändring på. Men är den inte här då? De var i alla fall ändring på. Och Magsjuan också, men den hittar inte jag. What? Ja, skitsamma. Ja, men det var i alla fall det som var ändring på. Och om vi gör så nu då. Rör kill. Ja, men det var de nya knivarna och de nya vapnen. Ja, det var den här också då. Ja, men ni får gärna ta tumme upp videon, ska man gå och ta här nedan om ni tyckte videon var bra. Och om ni inte visste att det fanns, eller jo, det borde ni gjort, för han har ju alla såna skit. Har ju lagt upp den direkt sen när den kommer ut, men... Japp, men ni får gärna ta tumme upp videon, ska man ta här nere. Om ni ser mer såna videos så syns vi helt enkelt i nästa video. Hejdå!